12, 11, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ja, vi rullar. Det kommer bli lite brusigt här, men vi går ju 15 knop. 15 knop och vi har väl den 41 RPM. Så att, ja, det är väl nästan max, inte riktigt. Solen ligger ju bra till här. Och vi siktar på att komma till då. Så att, ja, vi kör på. Eldar bensin som inåt helvete här. Det är ju 48,7 liter per timme om vi ligger i det här snitt RPM då. Det är mycket bensin. Nej, det är lite bensin. Det är billigt med bensin. Fan, det är bara elda skiten. Det är billigt. Köp. Fan, det är halva priset att åka bensin till Göteborg och jämfört med tåg. Det är otroligt rea på bensinen. Det är slutsmutsrea tror jag kanske till och med vad du skulle kalla det för. Ja, men vi ska köra på körningen här. Down.